Det är bra. Du är smart. En katt i Paris. Jag vet vad du tänker nu. Att förlora sin pappa är bland det värsta som kan hända en människa. Vi måste fortsätta leva utan honom. God morgon, kommissarie. Får jag be om er uppmärksamhet? Victor Costa. Det var han som sköt din pappa. Men vet du vad? Jag fångar honom snart. Det lovar jag dig. Håll tyst! Du är sen idag. Jag fick gå utan dig, min vän. Har du något att berätta, min chef? Vad är det här nu då? Jag får inte smitta! Ta fast henne, grabbar! Aj! Litar du på mig? Sitt på min rygg och håll i dig hårt. Hon är kidnappad. Men släpp mig då, ditt lilla odjur! Lös nu! Trevlig resa! Det är ni ju. Vi har ju inte hunnit prata något med allt spring. Jag heter Nico. Vill du inte prata? Har katten fått din tunga?